Ja, den här helgen, det är ju T-pucken då som vi är här och vi vill få ut, vad ska jag säga, det här med säsongskorten och komma igång med Live Arena helt enkelt. Jag vet inte riktigt... Vad säger du själv? Ja, det här är ju ett ypperligt tillfälle att få se hockey, så att säga då, både i hallen live och att kunna sitta hemma och titta på den live också. Men alla kanske inte kan komma hit. Och det är det som är själva grejen med Live Arena, just det här med webbsändningen live. Så att du kan titta på den hemma, i din dator eller i efterhand om du har missat matchen live då, så att säga. Så det tycker jag är en jättebra grej. Alexander nämnde här ett säsongskort som ni har. Vad innebär ett säsongskort hos Live Arena? Nej, men det är så här, vi delar ut säsongskort till alla föreningar som är representerade i Live Arena då. Och då kan man välja vilken klubb man vill köpa säsongskorten av då. Och då går faktiskt en hundring till klubben då. Så vill man köpa ett säsongskort av Tranås, då går en hundring till Tranås då. Och sen går man in på Live Arena då, och så registrerar man sig och fyller i en kod som man får när man väljer att köpa säsongskort då. När man har gjort det så går en hundring då till föreningen. Mm. Men ni sänder, det är väldigt många olika evenemang här. Vi har sett kupper och separata matcher och sådär. Så det är inte bara liksom klubbens matcher man kan säga. Nej, precis. Det är som sagt nu då TV-pucken då. Sen kommer det bland annat vara lag från Finland då. Så man kommer kunna kolla från även i Finland och hur hockeyn är där. Det finns några lag även i USA också som man kan kika på då. Sen är det klart att även J20 Superelit-matcherna ska sändas då. Men det är egentligen vi vill få ut då, det är ju ungdomshockeyn då. Det är det vi satsar på då. Och vad hoppas ni få ut av den här helgen då? Ja, vi hoppas att det säljs många säsongskort då, framförallt sen att det är mycket tittare och att alla kunder och alla tittare och klubbar är nöjda med det vi gör.